Hans konsert är en arkivinspelning med McCoy Tyner och hans kvintett från deras framförande på Konserthuset i Stockholm den 27 oktober 74 alltså. En konsert som var snuddande nära en skandal. På tenorsax hör vi Acer Lawrence som då var aktuell tillsammans med Elvin Jones. På bas Juno Booth, nytillkomne trumslagen Wilby Blair Fletcher, slagverkan då Guillermo Franco och så McCoy Tyner på piano. Vi får höra dem framföra tre alster i en följd. Först Tyners egen Atlantis, därefter Duke Ellingtons In a Sentimental Mood och slutligen åter en egen låt Walk Spirit, Talk Spirit.
Thank you.
slutet av McCoy Tyners Walk Spirit Talk Spirit måste vi dessvärre lämna den här inspelningen från Stockholms konserthus den 27 oktober 1974 med McCoy Tyner och hans kvintett.